kan du inte berätta vem du är? Jag är en 18-åring från Trollhättan. Inget mer speciellt än så, egentligen. Vad studerar du till? Jag pluggar teknik på gymnasiet. Så det är en del plugg. Var inleddes din fotbollskarriär? Den inleddes i Skoftebyns IF, en lokal förening här i stan. Du är mittfältare, va? Yes. På vilken position brukar du spela? Jag spelar överallt egentligen, men nu har det blivit främst till vänster. Eller höger menar jag, höger. Kan du berätta om dina styrkor som fotbollsspelare? Jag tycker själv att jag har ganska bra tillslag. Gillar att utmana, offensiv. Vad behöver du då bli bättre på? Allt egentligen. Det brukar man väl säga. Nej, men jag vill såklart bli bra på allting. Allround-spelare. Hur många säsonger har du spelat med seniorlaget här? Det här är min andra. Förra året spelade jag mest med juniorlaget, men jag var uppe kontrakterad A-lagsspelare. Så det blir min andra. Tycker du att du har utvecklats mer sen du tog klivet upp och började träna med seniorerna? Absolut. Det är ju jättefördel att komma upp så tidigt som möjligt egentligen, tror jag. För det blir ju bättre motstånd och intensivare träningar och allting liksom. Om du, som under fjolåret när du mötte jämnåriga, hur märks det att du har rutin från att träna och spela med äldre? Nej, men man har ju det blir ju fysiskt på ett annat sätt. Man får, när man kommer ner då känner man att man får betydligt mycket mer tid med bollen. Man blir ju bekvämare. Så allt ger ju sig när man får möta bättre spelare. Anledningen att vi är här idag är den årliga talangmatchen i november. Vad vet du om morgondagens stjärna? Inte speciellt mycket, mer än att vi hade några spelare här från förra året, så de har väl berättat lite att de blev uttagna och fick åka upp och spela match. Inte mer än så egentligen. Har du valt att sätta upp några målsättningar för året? Jag vill ta en startplats, absolut. Avslutningsvis, var ser vi där om 5 år? Mycket bra fråga. Så högt upp som möjligt. Jag vet inte riktigt, men vi får se var det går.